Ja. 30 tycker jag är ett max. Kanske blir ett sådant avsnitt när vi alltså klippar bort allting. Kommer du ihåg det? Det var ju du och jag som satt och spelade in i köket. Men då får vi spela in i en timme nästan. Ja, men en timme. Jag tror det blev 20 minuter eller någonting. Bara, jag tror det var så olagliga saker vi sa. Det var helt olagliga. Ja, men det var så jag kunde inte ha kvar det. Olagligt. Ett glädjens skratt inleda Vela Skaris. Ja, vi är nästan närmare oss väl 115 avsnitt eller någonting. Ja, fast jag tror det är 114. Ja, någonting sånt bör det vara, ja. Det är Jörgen Lötgård som tillsammans med Sara Young berättar. Ja, vi sitter här och har det mysigt. Vi sitter väldigt intimt och mysigt idag. Ja, som en jävla så här, skolfotouppställning nästan. Bredvid varandra, alldeles för trångt. Vi har ge sån kaninöron på dig. Ja, det kan du verkligen göra, men det syns ju inte i podden, vilket är en väldigt, väldigt tur. Sen är det lite spännande, för när som helst kan vi bli utslängda också. Just det, vi sitter alltså i Studio 1 på produktionsbolaget Munk på Södermalm i Stockholm. Där studion alltså är bokad av Simon Gärdenfors och ja, det är väl någon jävla radioprojekt som ska pågå här. Ja, men ingen är här, vi smög in. Satt upp bandan, så om någon kommer under inspelningen av det här vi avsnittet, vi springer så snabbt så in i helvete. Då byter vi miljö. Snabbt. Med ett klick bara, kanske en bumper eller något, så kanske vi är utomhusen. Det hade varit helt sjukt. Ja, så om, om det, det händer, så var beredda på det. Om den överraskningen bara slår in. Jag vet också, det bör nog adresseras, tror jag, att vi den senaste tiden har haft väldigt problem med Apples nedladdningar. Folk har hört av sig via vår Facebookgrupp Vela Skaris, som du har skapat en gång i tiden. Den never sleeps. Just det. Och där säger de det. Fan händer egentligen. Jag får inte tag i mina avsnitt och sådär. Och det är ju naturligtvis fruktansvärt. Produktionsbolaget Munk jobbar tillsammans med Apple. Och ber om ursäkt. Ja, nej, de försöker nog mest bara få kontakt med Apple. Aha. Ja, och ber om ursäkt gör väl vi då via... Är det, försöker de få tag i Steve Jobs i hans grav? Han är död, va? Ja, men jag vet. Det är därför jag tänker att det är så himla jobbigt för dem att få kontakt med honom. Det bolaget med andar, det är det som händer. Ja, han sa ju aldrig upp sig innan. Så att det bolaget, det står ju alla, det ligger travar med papper på hans grav som han har skrivit under. Och han har fortfarande liksom all den här poddmakten. Ja. Svenska poddar är ändå hans specialitet. Liksom. Och det är därför det finns ingen riktig ansvarig utgivare för poddar heller, för att han är död. Så att man kan säga vad som helst i poddar. Ja. Ja. Det som har hänt i alla fall är ju att det är något schall med uppdateringarna som gör att det är svårt att få tag i poddarna, eller att de inte uppdateras själva. Och det man kan göra då är att gå in via topplisten. Skrika, bara skrika. Nej, men, bara skrika högt. Jag måste inte... Alltså det är en handlingsplan som hjälper, men mot nästan vad som helst. Ge mig en situation där det funkar jättebra. Nej, jag tänkte ge mig en situation där det inte funkar. Ja, till exempel under en operation. Du är kirurg. Ja, du är så här, fan, tappa ner alla mina instrument i kroppen. Skrika och vifta bara. Ja, men då kommer man att få att ska plocka upp dem igen. Det är det operation för att skriva. Ja, förmodligen. Ibland går man i en sjukhuskorridor så hör man det där skrikande vilt klingande metallföremål och så springer in folk i rummet. Metall mot mjälte. Har det hänt något här? Doktor Andersson har tappat det igen. Han har nu är doktor Alban här. Låt honom inte göra det. Han är tandläkare, Karin. Vad fan kommer han in på operationsavdelningen? Hjärnkirurgin. Ja, så att, och det kan man absolut göra. Ett annat sätt att gå in via topplisten i Apple då och hämta avsnittet. Jag tror du säger ett annat sätt att gå in topless. I en operationssal och säga, yeah, hello everybody. Och skrika, då har man... Och är man kille, då tycker jag man ska göra alltså, fortfarande topless. Omvänt topless. Ja, okej, Kalle Anka. Med bar underkropp. Och backslick. Och kör lite fistpump och kanske gör någon sån här... Alltså, vad är fistpump? Ja, men så här, lite aerobics. Man liksom pumpar i luften till musik. Kanske en bergsprängare på axeln. Och att man anlägger någon sån här... Jag kan se det framför mig faktiskt. Kungen av Tylösand-attityd när man går in. Och så bara, de flesta sjukhus jag har varit på har jag sett det. Att det finns något kungen av Tylösand över sjukhuset. Det är nästa. Det är ju det, man ska nästa kombinera 112 på liv och död med Tylösand. Just det. Man stoppar in ungefär samma cast och så ska de bara lite snabbt bli läkare.
Ja, och det har, finns ju många sådana tv-program. Det är nästa stora tv-trend, tror jag. Du jobbar med utveckling. Ja, och jag måste idag... Måste man blandar faktiskt... alltså blåljusprogrammering och såhär sup-tutt-tv som det kallas. Och knulla guppande täcke-tv, tror jag det kallas också. Det spännande är att idag vill jag faktiskt ta upp det bästa och sämsta på tv. Mm. Och jag vet att jag brukar inte vilja prata om tv, men just idag vill jag faktiskt göra det. Det kommer vi göra det strax. Så gå in via topplistan om ni inte får avsnitten i er app. Ett annat sätt är självklart den nya hemsidan munk.se/vialascaris. Där finns alltid avsnitten. Om, även om ni lyssnar via Apple-produkter. Har du fått in allting nu, Jörgen? Ja, jag tror det. Vi sa Facebook-gruppen också, kan man gå med. Mm. Och Munk. Mm. Och Facebook. Då har jag varit tråkig här. Var nu rolig, Sara. Nej, jag ska inte vara rolig. Jag ska berätta vad som är sämst och bäst på tv idag. Och jag börjar med det sämsta. Mm. Och först, jag vet inte om jag måste be om ursäkt eftersom jag känner folk som är med i programmet. Får jag gissa? Ja, eller? Jag gissa. Skavlan. Skavlan har ju tappat det helt, eller? Är det? Nej, jag har inte sett honom. Nej. Jag... Alltså, du, när du säger det sämsta på tv så nej, är det, finns ett jävla bukett att plocka. Jag vet, men, nej, men detta är faktiskt sämst, på riktigt sämst. Detta är inte något sånt ironiskt som aktuellt sämst eller sånt. Utan, nej, men sämst på tv på riktigt är radiostyrt. Ja. Kanal 6, ännu ett grabbprogram. Ja, men alltså, en forna kollega ärligt. Till mig som spelar, ja. Nej, jag, som var med i Hörlefjord High. Mikael Koppelman är med. Och, just det. Jimmy, men alltså hur i helvete tänkte de med det här programmet? Jag förstår, de har köpt ett format. Ja. Men alltså när 2014 blir det fräscht. Mm. Mm, fyra killar tar vi. Ja, men bra, för lite grabbhumor. Det var sån grabbhumor i tv. Och vet du vad, vi ser till så att de är ariska allihopa. De är jättelika. Man ska inte säga skillnad på dem. Var det uttalet som man sa? De ska fan vara ariga. Ja, men det känns som om det var nödvändigt. Liksom. Men Mikael Koppelman är väl knappt arier? Nej, men han går alltså, väl som halvarier? Men grejen med honom, han fick väl komma in liksom på någon kvotering. Vi måste ha någon lite, vi tar någon gammal också. Det är väl det som är någon hänt. Glad, någon som har synfel bara. Något handikapp. Och så är det någon kille som eventuellt är från Östersund. Liksom. Ja, just det, som har konstig dialekt. Så det blir lite... De andra skrattar fast de inte förstår vad han säger. Ja, men de skrattar ju så jävla mycket. De skrattar åt allt, hela tiden. Jag vet också och man bara, vad är det ni skrattar åt? Det är helt obegripligt. I originalformatet som väl är från England så är det ju en tjej med. Och det ska upp med direkt. Alltså, nej, men det bra går format, inte. Det går men vi måste ta bort den där tjejen. Är det inskrivet att det måste vara en tjej med? Eller funkar det med 40 killar som bara sitter och skrattar och dunkar varandra i ryggen? Nej, men, jag har försökt att se det, jag håller med. Här, ja, men fest som man inte är bjuden på. Mm. Eller liksom mer inte. En sån historia, du skulle varit där historia. Ja, men det är en sån här fest man är bjuden på. Fast men man känner där. Ingen. Och man bara, vad fan har de så jävla roligt för? Ja, och de försöker inte bjuda in mig. Och man blir så här, varför får inte jag vara med? Kan vi inte skämt på ett sätt som jag fattar också. Liksom. Ja, men det är så provocerande dåligt. Mm. Ja, jag håller med. Och jag blir så ledsen. Det är inte så dåligt. Jag skulle säga att det, med små förändringar skulle det vara ett okej program. Det är ju ett gammalt inslag som Filip och Fredrik gjorde i Ursäkta röran en gång i tiden. De gjorde ju bara en gång varje program. Och det hade väl radiostyrde de här. Men, ja, nej, men grej. Och jag blir provocerad över liksom castingen och tanken med programmet. Och sen också att jag tycker, vad fan, Dolda kameran 2014 måste vara så skitdålig kvalitet. Är det det? Dold ljud eller? Ja, men det är bara så här, liksom ser ut som ett YouTube-klipp liksom. Ja, det har du rätt i. Det är lite de hemma. Hade väl kunnat göra lite, de är ju inne i studior. Då kan de ha en snygg kamera i alla fall. Jag vet, det bara... Har de en studio? Ja, men på något avsnitt som jag såg så var de inne i som en studiomiljö liksom, och skulle göra någonting med inbjudna gäster. Ja. Och det är inte så här att skämten i sig, alltså, jag menar, grabbarna de gör ju sitt bästa liksom. Ja. Åh, vad de skrattar. Oj, vad de har det härligt. Och man bara märker så här, fy fan, de där människorna umgås inte privat. Nej, det tycker jag extremt tydligt. Liksom. Och det ska man vara tydlig med, att så här, det är inte de som gör dåliga saker. Micke, däremot... det är inte du. För jag tycker fortfarande om dig. Ja, alla de där är väl duktiga. Men det är väl inte, det är inget att se. Alltså, jag har försökt tillsammans med min sambo se sexan, det. Liksom. Nej, men det går inte, det är osebart. När man tittar på varann och så... tittar vi på det här? Alltså det blir lite så här, vem ska byta, vem ska kasta vad jag kontrollen först blicken liksom. Men fast det är ändå, fast det känns mer som det där, vi byter inte den här låten för båda ändå gillar den lite grann liksom, fast det är som en skämsprogram liksom. Ja, så att det är skämsprogrammet. Fast det här var ju mest, man suckar och bara, ska du, når du fjärren? Nej, jag vet, jag går.
Så. Jag sparkas under tvn. Ja. Det är med det. Jag går besök på tvn. Plötsligt hittar man sin sambo ute i badrummet med en flaska bilkonjak. Man blir ja, hängt sig själv ja, också. Hängt sig. I en konjakflaska. Skitsvårt. Händer med program. Och i vanliga fall, jag gillar ju dålig tv. I flaskan. Så här, som är som mindfuck. Man bara, hur fan kom det in? Du har hängt det i en flaska. Man bara, det går ju. Det är fysiskt omöjligt. I flaskan. Ja, hur gick det här till? Fällde du ut armarna, satte du på huvudet efter och precis, man måste plocka sen sär sig själv och sen hängt sig i flaskan. Så hon var död redan och förde in sig. Ja, ni förstår, det är det som händer när man ser radiostyrd. Ja. Ja, jag håller med. I vanliga fall gillar jag ju dålig tv. Men sen får man väl ge sexan också att de har väl aldrig sagt att så här, vi vill göra fresh humor. Alltså det de gör är taskigt mot Erik Smitta. Jag tänkte precis säga, liksom, ja, han kan okay. Inte svara sig ja, men Erik och Macka frontar ju bara kanalen, men det känns som jo, de också de har fått lite frihänder. Fräsch liksom. Jo, det är de ju. Men alltså grabbighet. Två grabbar som gör fräscha saker. Jo, men att ha en kanal de... som liksom frontas av grabbighet är väl inte per definition. Då försöker man väl inte jaga ordet fräsch, utan man gör väl bara sånt som funkar liksom. Ja, men funkar det? Nej, det är men är sexan en grabbkanal liksom? Jag vet inte. Det har inte jag fått in. De har massa sådana Stargate och jo, men det är väl en uttalad och... grabbkanal. Alltså, verkligen något för liksom, en male channel. Ja. Mm. Fast för yngre grabbar liksom, medan Discovery kanske är för just Uffe Brunberg och hans gelikar. Vilken kanal är för dig? För mig? Ja. Jag sitter ju knappt på tv. Jag ser mest på så här olika serietjänster och sånt. Ja, nu när vi har skaffat sån tv. Men nu får jag komma till den bästa. För det bästa man hade, på tv just man nu. Hade kunnat tro att det var det sämsta om jag hade börjat i andra ordningen. Men ja. Alltså det bäst enligt mig är The Bachelorette. Mm. Ingen skämt där, alltså det är Bachelorette. Du vet, det är Bachelor och Bachelorette. Alltså jag somnade när du sa det, för att på en vanlig kanal liksom. Det är så SBS har försökt att gömma miljoner säsonger ja. Det låter som det bästa. Vänta, men jag ska förklara varför det är bäst. Det har gått så många säsonger så att det har liksom slått knut på sig själv. Mm. Så att det har blivit som ett internt program i programmet nu. Så en alla vet med vilje lite grann. De gör typ och köper så här hiphop-videos i The Bachelorette om programmet. Och att liksom, meta. Ja, det har blivit ett meta-Bachelorette. Men det är inte helt bra. Jo, men det är fantastiskt. Tänk om Skavlan hade gjort det. Ja, men skit i Skavlan. Ja, alltså. Välkomna till världens bästa talkshow. Nej, men alltså, jag ska bara förklara vad som är så bra med Bachelorette eftersom du bara har somnat direkt. Nej, men du har ju inte sålt in det. Nej, men nu ska jag bara säga det. Du har gömt på en dålig kanal. Ja, man har gömt det och därför säger jag att vi måste plocka fram det igen. Okej. Okay. Alltså, det är för det första så de enda som de väljer liksom till att bli de här bachelors och bachelorettes. Det är ju sådana som har varit med i programmet innan. Okay. Så det är bara så här, det har blivit liksom en intern tävling inuti tävlingen. Mm. Att man är där av tre anledningar liksom. Det ena är den minsta anledningen är ju för att man bryr sig om den där tjejen eller killen som man då ska dejta. Men de andra två anledningarna är att man vill själv bli den som kan få välja av raka mellan killarna. Men den tredje största anledningen är att man vill bli känd. Så de har bäst att försöka sälja in vad de gör på sin fritid under tiden. Fan, är det så tråkigt? Nej, det är inte tråkigt. Alltså, och då hade jag precis sovit. Nej, men det är inte tråkigt. Nej, men du måste förstå det. Det är inte tråkigt. Det är fantastiskt. Och att de är såna jävla assholes. Alla som är med i detta programmet. Men vem vill se på assholes? Jag vill se det. Och så ska de berätta. Jag tycker varje år du och Josefin Johansson och andra så här, så promotar Top Model och Bachelorette och den tredje med den andra. Det är inte samma. Tar hon den i tvåan? Det nya spännande. Man skrattar så mycket åt det för att det är så här härligt liksom att de ska förklara. För de har ju ett visst koncept de måste följa liksom, och då måste de förklara för
Men till exempel i ett program det är också så man kan visa hur många som helst, man kan visa hur många program som helst, förklara bara i när som helst. Programmen är en och en halv timme långa, du kan slå över, du kan göra massa grejer, du kan gå på toaletten, du kan laga mat och grejer, och sen kan du komma tillbaka och ändå hänga med. Du menar man ska kunna sätta på det från säsong ett och ha det på dygnet runt, sover till eller lever till den här serien och ändå har det missat. Och så ska de alltid vara så känsliga, för det är ju något koncept så här att tjejerna kommer gilla någon som öppnar sig. Mm-hmm. Så i ett helt program så var det en som hade så mycket ångest, för han skulle äntligen berätta för den här tjejen dess att han hade diabetes. Ja. Så han tog mod till sig, för han bara, nu ska jag gå fram och berätta den här känslan och berätta om min typ 2-diabetes. Jag tror diabetes är inte bara en känsla, om jag ska vara ärlig. Jag tror att det faktiskt är klasset som en sjukdom. Nu, det kom i dagarna, vet jag. Det var ju mycket en känsla. Att det byggde upp så mycket kring hans diabetes. Nu var jag starka känslor här. Har du en spruta? Och så sitter han där. Och sen kommer det in någon och förstör. Ja. En annan kille och bara tar henne ifrån. När han precis ska berätta om sin... Han har precis berättat om sin diabetes. Mm, hon bara har tagit sats på en reaktion. Det som nyss bara var klassat som en känsla. Har du den sjukdomen? Och då blir han programledare. Han ska försöka trösta dem. Han ligger ju med vem, alla. Paolo Roberto? Eller? Nej, men alltså det är inte svenska. Det här är det amerikanska. Jag har men inga andra referenser. Men gud, vad heter han? Chris tror jag han heter. Chris. Han heter Chris. Chris eller Kristina. Christ. Han är Jesus. Just det. Han är Jesus. Åh, vad fan, vad hemskt att det var där han skulle hamna, Jesus. På sig själv. Och många som hoppades mer på Jesus än att han skulle leda 7:e säsongen av Bachelorette. Sjunde han har levt så länge också liksom, så att det, ja. Så, men det är så härligt. Och men allting är så internt. Men var det inte så att han dog i första säsongen och återuppstod i tredje säsongen igen? Återuppstått. Just det. Och han är så känslig. Och folk är lite trötta på det. Jesus, han kommer bara tillbaka. Vad fan, varför ska han bara vara med i Bachelorette hela tiden? En ond vampyr, Jesus. Det är så många program. Varför är han inte med i radiostyrd? Men alltså, har du tänkt på det med Bibeln? När folk säger att på tredje dagen återuppstår Jesus. Aldrig det är ingen som skildrar det som en zombiehändelse. Det är ingen som säger Jesus läskig jävel. Han är odödlig. Fan vad otäck jävel. Utan för att tugga i sig sina lärjungar när han uppstod också. Nej, men det mest logiska vore att han var då en zombie eller en vampyr. Att det blir en skräckberättelse. Allt en vändning. Och så, och jorden har gått under, skit i Gud, för allt är förgånget, så här, och så jagas de av Jesus och så här. Men istället valde de att det skulle vara saligt och att vi ska bli frälsta och så här. Men ganska... hur skulle han annars kunna leda The Bachelorette? Nej, men om det är han sant. Varit en zombie. Men det är det som kommer hända säsong 12-13 som Bachelorette. Nej, okej, men kan du titta på ett program? Titta på ett helt program, det går på söndagar. Jag tror inte jag kan det alltså. Nej, men du behöver inte se hela. Du kan sitta så här och göra något annat. För mig blir det som du skulle be mig säga, kan du inte flyga en flygning? Jag är en jävla flygskräck liksom. Att det är så här, men det spelar ingen roll. Okej, okay, om du får välja mellan The Bachelorette och att flyga. Ser du så? Då ser du titta, precis. Ja. Så bara ser du så att du har något val. Ska du stå med flygbiljett och vifta hela tiden? Flyga. Jag bara, nu stänger jag av. App. Då blir det Laholms flygplatser. Det händer alltid. Och de söker grejer. De försöker få in. Allting är så sökt och så konstgjort och så konstlat på ett härligt, underbart sätt. Men hur fan kan man säga så här, det bästa på TV är det bästa? Jag njuter på riktigt. Breaking Bad. Men det går väl inte på TV? Ja, men det går ju på någon kanal. Nej, jo. Det går på Netflix. Ja, men det går väl i repris på någon kanal. Ja, det har ju gått det. På TV. Mad Men går på TV nu. Det är ju fan bättre men än Bachelorette. Men inte för tydligen nästan de kanalerna. Allt drama som går är ju typ bättre än Bachelorette. Även om jag inte har sett det. Nej, men då tycker inte jag du kan uttala det. Om du inte har sett det så kan du inte uttala det. Har du sett Mad Men? Nej, jag har inte det heller. Då står vi där och bara måste vara tysta bägge två. Det är okay, den situationen okay. Du har försatt oss i. Så det bästa på TV kan vara Mad Men eller Bachelorette. Just det. Så det är de som äter det. Ja, och vi får inte bestämma det. Utan skriv i gruppen. Men titta på Bachelorette allihopa. Och så bara försök öppna era sinnen och hjärtan. Ja. Och titta på det. Se det för vad det är och förstå. Förstå storheten. Ja, nej, men visst. Jag uppmanar andra att göra det också. Det kan man göra. Ibland kan man säga, fan var lite wild and crazy. Och så går man hem själv och bara... Och titta på Bachelorette. Nej, skittråkig. Och bara aldrig gör något wild and crazy. Så här, men man preachar gärna och säger, ja, det är klart man ska vara tokig och så här. Men själv är man skittråkig. Så jag lite. Och samma här. Se Bachelorette för fan. Ge dig en chans. Jag tänker att göra det. Jag är bakis idag. Jag är lite forcerad.
Eller jag vet inte om jag är så försedd. Svettas rimligt och nej, men gör det. Luktar alkohol. Luktar jag sprit? Nej, det gör nej, det känns gott. Som att jag luktar sprit. Nej, det gör du inte. Ur ansiktet. Luktar alltså som en, snus, men det är bara för att man... en tunnel av doft. Bara det går ju igenom porerna liksom. Ja, gör det. Och det var konstigt. Vad gjorde du igår? Nej, men vi var, jag var hade spelat in här så att, i badrummet faktiskt inuti en flaska. Helt omöjligt. Jag hade just sett något på sexan. Så fick du in flaskan i flaskan? Nej, det kan jag inte berätta. Nej, det var en bok. Men jag var död vid tillfället. Sen av min diabetes som bara var en känsla. Jag hade en känsla. Stark känsla. Jag dog. Trist ju på den tiden när folk dog av sina känslor. Folk sa såhär, han dog av brustet hjärta. Då var det diabetes. Han hade så starka känslor. Engelbert 21 hade flickvän också. Mm-hmm. Jag säger det. Hon var med i programmet. Hon var också med i programmet. Ja, såklart. Hon var såklart. Och de bara, åh, det här var ju hemskt, eller hur? Och de bara skrattade. Ja. Inombords. Som i radiostyrd. Metasorg va? Hon var ledsen fast hon var liksom glad för att hon blev så ledsen. Ja, och arg. Mm. jo, nej, men vi hade spelat in ett ymnigt avsnitt av Partaj. Inte ett helt avsnitt då, utan en sketch. Ja, vad var det för något? Vem var du? Jag var Stefan Löfven. Det är ju typ just det enda jag gör. Ja, men det har jag sett de där. Jättesvår roll. Ni behöver inte bedöma. Så sitter jag och säger att Bachelorette är det bästa på tv när jag sitter här bredvid en tv-stjärna. Ja, exakt. Jag var beredd så här, fast säg Partaj nu. Så här, tredje kristallen är på väg. Nej, det är väl vad det är, Partaj. Jag är ju inte i målgrupp. Och när man tittar på programmet så slås man ju av det. Så här, fan, inte bara glada skratt. Här inte. Jag tänkte söka jobb där. Ja, men gör det. Men alltså, det är ju förbannat roligt att göra det. Och jag måste fortfarande säga att det är en härlig kavalkad av sketcher. Jag tycker om att programmet finns. Liksom. Ja, det behövs. Verkligen. Och det är snyggt. Det måste man, det var det vi satt och pratade om igår efter. Vi hade spelat in, lite... det var sol, jag ville ha öl. Drog med mig en av skådisarna och en från kostym. Och vi satt och drack öl. Var det Kristin Meltzer? Jobbar hon på kostym? Jag tror det. Men jag tror du kan få med en av skådisarna. Jaha, nej, det var Johan heter han. Det gör många Pettersson. Skådisar. Nej, Bjerkander heter han. En väldigt duktig imitatör. Och, det säger du nu när micken är på. Det var inte alls det vi sa innan. Det var väl ganska exakt det jag sa innan. Det var precis det du sa. Ja. Nej, men jag känner inte han så bra. Och det var jättekul att säga, ja, men vi går och tar en öl och så snackar man och börjar prata om, ja, men som man gör. Så ja, lär men någon av er gråta. Nej, men vi börjar tramsa något så in i helvete. Och det är sällan man gör med nya människor. Att man sen nästan befinner sig helt och hållet i en fantasi. Det är sällan man gör med gamla människor också. Ja, precis. Nya människor, det är spädbarn jag pratar om. Ja, det kan vara en ny människa. Ja, men där är väl lätt att hamna i någon slags man bara mal på så här och tror att man har en diskussion. Nej, men det var, så vi satt på, du vet, i ett bås. Jag var verkligen saknar att sitta i ett bås på en krog, kommentera så folk. Så det var inte att ni var ute och åkte på tåg i ett finns bås? Det bås där? Nej, men de gamla tågen fanns det bås i. Nej, fanns det var inte det? Ja. Men det heter väl kupé då? Det finns ju ett annat. Jag blandar alltihop. Ett bås, det är ju inte det första. Man kan tänka på en ko i en lagård. Ja. Man kan tänka på ett utbyte eller så utvisningsbås i hockey eller någonting. Men just tåg tror jag, det är ändå. Det heter ja, det finns inga bås. Nej, inga rökbås kanske finns. Jo. Fanns på tåg. Det fanns ju på Sveriges Radio innan. Ja. Nej, det var inte heller där, utan det var på en krog i ett klassiskt bås. Det var inte på en rökbås på Sveriges Radio. Krogbås. Nej, men sen när vi satt där i goda ro, alltså, tre människor som inte riktigt känner varandra, om man sitter och har till. Vem dyker upp då och liksom blir den här... Klas av Geerstam. Nej, det hade varit en ypperlig isbrytare också. Ja. Laila Bagge hade varit perfekt. Ja. Anders Bagge. Ja, jag kan. Niklas Wahlgren Bagge. Ja. Anders Lundin. Ja, det var kär. Nej, jag har faktiskt sett honom på en krog. Det var ingen icebreaker. Nej, det hände ingenting. En helt vanlig kväll bara. Ja, du blev full där och tog in i en flaska. Jag försökte. Nej, men det var Soldoktorn. Ja, han TV4, ja, han som är solbränd. Ja, det var inte vet vackrast. Folk vem Soldoktorn är? Ja, men han är en väldigt solbränd doktor. Har så här frågestund i TV4:s Nyhetsmorgon. Och är väl med liksom på veckobasis eller någonting. Och en gång dök han upp väldigt väldigt mörk eller så här rödbrun. Ja, lite så här, mörk morotsbrun liksom, som att han har smörjt in som en karoten.
och varit sju månader i solen, kanske så här fastspänd ut i en öken. Så här, som Jesus efter när han varit på korset, när han uppstod, ungefär den färgen. Tredje säsongen av Bachelorette. Jesus. Ja, när han dyker upp ute i öknen där. Nej, och då var det, jag tror det är den mest kanske instagrammade bilden. Jag tog själv en bild på tvn liksom och instagrammade. För att det var det sjukaste man har sett. Det roligaste var ju också att de satt och pratade om hur man ska bete sig med vårsolen och så här. Och han, så, uppenbarligen hade han inte förstått sina egna tips och råd. Och det var väl typ hans claim to fame. Det var ju som då han blev riktigt känd. Efter den där, när han satt rödbrun i så det är tips till alla som vill bli kända. Alla som funderar på, ska jag välja Bachelorette? Ja. Nej, för fan. Bli väl doktor. Sol. Gå först en jättelång läkarutbildning. Och sen sol alltså. Ja, jobba jättehårt med det, rädda liv. Kanske gör några så här år i Afrika när man... Se till så att du får föreläsa volontär. Mycket. Ja, så småningom kan men det kan ju vara bra då. 7 år kanske volontärarbete i så här AIDS-områden och sånt. Mm. Och så man har något att föreläsa om. Och där kan man också få solen. Ja. Så att och sen lande bredvid, vad heter han, ja, någon av de här, Tildre Paula, liksom i, med någon jävla träpanel i bakgrunden och sitter och pratar om solråd. Då jävlar, vad känd man kan bli. Men du, vem var han med då? Var det också en känd? Nej, det var en kvinna. Jag trodde att det var någon som var också en känd. Konstigt var att när de gick så stannade hon kvar i baren. Och hans färg stannade kvar på sätet. Lukten var kvar jättelänge. Den här kokosoljedoften som inte har känt sig 1987. Nej, det ska jag känna. Han har ju förklarat sig med det också, att han blir sådär jättesolbränd bara han liksom är i solen några minuter. Mm. Han har ju förklarat det. Det är nog konstigt att säga. Någon sjukdom. Nej, men så det lättade upp lite. Det var liksom lite kul att sitta, att han fanns där i lokalen. Mm. Och det var väl ungefär det så mest spektakulära. Partytipset är att man ska alltid bjuda in. Om man vill att en fest ska bli riktigt lyckad så bjuder man in honom. Soldoktorn. Ja, betala honom för att komma dit och bara finnas i lokal. Ja. Vad slår man på då? Är det bredvid? Yes. Det är solarium. Och sen kommer soldoktorn längst ner. Soldusch. Ja, finns det? Har han? Brun utan sol och sen soldoktorn. Han har väl släktingar också som kan, alltså om man inte kan. Han, så kanske hans brorsa. Det måste ju ligga i släkten såklart. Ja. Hans sol. Ja, ja, det är genetiskt. Ja, säger han det? Solen är inte genetisk, nej. Reaktionen är det. Så att han kanske har någon brorsa som inte, alltså, blir riktigt lika rödbrun. Om han hade varit med i Bachelorette, då hade han ju fått berätta det där för henne. Just det. De har byggt ett helt avsnitt på det. Ja, han ska ta upp han laddar det, här, det som förut bara var en känsla när man var i solen. Det var en skön känsla. Och nu är det klasset som ett genetiskt tillstånd. Nu ska jag berätta för den här tjejen som en gång var på dejt med, som stannade kvar i baren när jag gick därifrån, att jag blir lätt, väldigt lätt brun. Och så har han sagt och så måste han se hur kommer hon reagera på detta. Det är det också. Han bara, alltså det här är så himla känsligt att jag måste verkligen få fram det. Och så, ja, man bygger det dramatiskt kring det. Mycket musik. Och så säger han det. Och så kommer hans lillbrorsa. Och så innan dess så kör man reklam. Ja, ja. Precis innan han säger det. Sen så gör de en återberättar de efter reklamen exakt allt som hände i akten innan. Ja, ja, jag vet. Och sen berättar han om solen. Att du ens liksom orkar ta igenom. Jag försökte ju säga Trolljägarna på TV3. Det tror jag vi har pratat om här i podden också, jag och Fredrik. Problemet med den här puff-tv som jag kallar det. För att du röker på lite samtidigt. Ja, det går inte att säga det om man inte är hög som ett höghus på. Tänk dig, säg Bachelorette. Rök helt vad du har där hemma. Nej, men för att de puffar ju bara så här, efter pausen. Och sen så är det då att någon typ knuffar till någon på axeln. Så här. Får man se det? Nej, då anar man sig, nu kommer det bli något stor bråk. Så här. Mm. Men det är ju inte den efter den här pausen. Utan nej, de menar efter pausen inför sista akten. Det är programmet. Ja, eller som eftertexterna. Som man får se det i nästa program. Som just man kommer det. Få se det här puffandet. Men när det väl kommer knuffandet. Puffen för den här axelpuffen. Ja. Som kommer. Så man måste sitta kvar. Då är det ju exakt det som har hänt. Att någon typ så här, fan så säger du. Och så knuffar han till den på axeln. Och sen klipper de till en ny scen och så. Alltså, det är så jävla dåligt tv. Alltså när man erkänner genom att puffa fram och tillbaka att det finns vi har ingenting att berätta här. Men vi måste ändå fylla 45 minuter också, som i Bachelorettes fall en och en halv timme. Ja, men det är skillnad i den här podden Villa Skaris till exempel. Vi skulle aldrig puffa för att vi inte har någonting att prata om. Vi bara pratar ändå. Det vi gör nu. Om en liten stund kommer vi börja prata om Jörgens utslag. Och innan dess, nej men det vet jag. Är det för att jag var på samma krog som soldoktorn? Jag har fått utslag nu. Han smittar. Ja. Tänk om han solfärg smittar. Ja.
när vi var i USA så vill jag ju hela tiden så här, ingen vet ju vem Johan är i USA. Nej. Det slog dig när ni var där. Ja, men det gjorde ju det. Det gjorde det. Ingen som kom fram och frågade efter autograf eller försökte ta så här, smygfoton med sin mobil eller något sånt. Men då blir det ju så här att jag vill liksom ändå förklara för folk som jag känner att han är jävligt stor. Jaha. I Sverige liksom. Ja. Ja, men för att han säger så. Är inte det de pinsamt frågar, som fru? Nej, att, så här, min man blir, är väl stor. Ja, men det är bara för att han säger så här. För de frågar, vad gör du då? Så han bara, well, I'm a comedian. Mm. Och säger de, ja, men vad kul. Men det hade ju kunnat vara vad som helst liksom. Så att så de typ så, fast hur försörjer du dig? Mm. Och så han bara, men I play some... Han pratar inte så dålig engelska. Men han, men sen så, och då, alltså han säger att han försörjer sig på spel. Ja, nej, men att he plays, I do some shows liksom. Ja, Och sen, jag pratar inte heller så dålig engelska egentligen. Nej. Jag vet inte varför jag pratar sådär. Det så blir lätt så att man skildrar. Och då ja, nej, men och sen är det slut liksom. Mm. Och då vill jag ändå så förklara. Jag bara, men alltså, att han liksom, han gör mycket tv och är ganska så här känd i sig. Och då säger han på det. Han bara, ja, men alltså, in Sweden, anybody who wants to can become famous. Mm. Är det Timon? Det är Timon som har gått. Ja. Nej, men, och så bara säger han det som om det är en skitsak. Han bara, vem som helst i Sverige kan bli känd. Varför det? Vad menar han då? Nej, men han menar så, han bara, men det är sånt litet land liksom. Om man verkligen vill kan man bli känd. Ja, men det kan man väl i USA också? Alltså. Ja, fast det är mycket, mycket större land liksom. Alltså där måste du kämpa jävligt mycket hårdare för att där måste du vara med i Bachelorette. Ja, fast den där diskussionen tycker jag är konstig för att det är ju inte antalet människor som kan ta del av en som avgör om man blir känd eller inte. Det ligger ju också en hel del krav på talang. Nej, inte nödvändigtvis. För att jag menar, tänk hon som bara blir känd av att kräkas liksom i tv. Alltså du kan bli känd utan talang. Hon blir ju känd, hon får ju ett jättekort genomslag och sen handlar det ju bara om att förvalta det. Hon lyckades ändå okej med det. Men det är det jag menar, precis. Nej, men jag menar att, men nu står hon och säger, ber folk ringa igen in till tv-program. Så det är ju inte så här, hon har inte blivit liksom, hon var ju världskänd där en kort tid. Ja, precis. Men problemet är bara att han konstaterar liksom att vem som helst kan bli känd i Sverige liksom, om man bara verkligen vill. Och, men, jo, men någon slags talang, men du kan också genom talang kan ju vara att genom avsugningar liksom, alltså det finns ju många sätt att, det finns ju många sätt att bli känd. Bästa avsugningen, så är det. Men då handlar det ändå om talang och kvalitet. Alltså, det är bara olika sätt att ta sig fram liksom, att det är så litet land att det inte är så svårt att bli känd. Nej. Fast jag tycker man kan bena mer i det. För att det är så här, det finns väl en känd svensk. Det var väl, var inte Sara Leander som bara var känd för att vara känd? Hon sjöng väl? Ja, vad fan heter hon då? Det finns en sån här galadrottning som bara var känd för att hon gick på olika galor. Hon bara dök upp. Victoria Silvstedt? Nej, men långt tidigare. Det var liksom på kanske 60-talet eller så. När Victoria var så här kändiskrog. Nej, men hon var känd för att hon hängde med kändisar. Liksom, ja. Och blev, var jo, med i alla tidningar. Så och... IT-människor. Nej, vet du dem? It. Ice-T. Han gör väl musik? Nej, It Girls. It Girls, de är fortfarande jätte... De blir också kända bara för att de har pengar. Liksom. Vad är det för någonting? Ja, men det är ju sådana It Girls som Paris Hilton. Ja, fast hon... Nej, men hon var ju bara en it-girl. Hon gjorde ju ingenting med att bara vara ute först. Det var först, hon blev känd. Men det, hon var väl framförallt känd för att hon var liksom... dotter till Hilton. Ja, så ofta så är de lite infödda. Ja, det är då det blir, så var det väl med The Osbournes också. Barnen där, även om Kelly Osbourne gjorde låtar, så blev hon ju känd på grund av sin farsas kändisskap. Jo, men precis. Och så men alltså, man kan ju... Men då är de kända i USA. Men i Sverige hade du bara genom att kunna hänga... Du hade kunnat bli känd i Sverige. Ja, men det finns bara ett exempel på en människa som är bara blivit känd för att bli känd. Och hon är inte ens, jag minns inte ens hon heter. Så har jag heller känt hon. Nej, men hon var väldigt berömd då och levde hela sitt liv liksom på de här krogarna och så här. Det alltid henne man tar upp när man pratar om så här, folk vill bara bli kända för att bli kändisar. Då tar man upp henne och det var på 60-talet. Ja, sen dess är ju så här, som har fastnat tydligen. Ja, men visst, man kan ju ha som mål så här, jag ska bli känd. Jag tror att Robinson Robban hade ju säkert en sån drivkraft liksom. Han sålde sen Viagra och liksom, han ville ju bli känd. Men det var ändå så att han hade en bok
bokstavskombination. Han är ett jävla driv. Man ska gå upp och orka och göra det. Man kan ju inte bara bli känd genom viljan. Men konstaterandet som diabetes var ju men konstaterandet var ju att i princip vem som helst som har en vilja och en jävla ambition och tid och, ja, precis. Och offervillighet. Ja, fast det är ju rätt många krav ändå. Jo, många vill bli kända bara så här, sitta och plinka gitarr och, så här, fan, och är väldigt bra på det och säga jag skulle vilja bli känd för min musik och blir inte det. Nej, men då får de ligga.